Jag kan säga det. Jag vill lite speciala här. Alltså den här mannen skriver så här: som Tornedaling och Pajalabo, jag var granne med Paul Motka. Min mamma är från Sattajärvi. Vill jag få en önskan i dem? Det var att Björn skulle spela den där. Tack från Peter. Du ska få en annan önskan, Peter, som du inte visste att du hade. Paul Motka hade ett fantastiskt radioprogram. Radio Västerbotten slänger i väggen. Jag har hört redan öppen radio. Det är ingenting mot Paul Motkas program. Det hade han ett program som heter Tyck till om vad du vill. Där fick man ringa in från hela Norrbotten och ha åsikter om allt möjligt. Det var ett fantastiskt program, kan jag säga. Det här är en rap. Motka rap. Så här kunde det låta i radion. Jag kan säga att det här är sant. Alla de här telefonsamtalen har ägt rum. Jag har gjort om dem lite grann. Det fanns ett som var för bra för att göra någon. Det var en kvinna som ringde från Råne och var så förbannad för att hon och hennes man bägge gick på fotvård. Han fick betala lika mycket fast han hade amputerat ena benet. Ska det vara så? Men så här kunde det låta på Radio Norrbotten på den tiden det begav sig. Och det här är en hyllning till Paul Motka, kan jag säga. Jag ringer från Archiplog och har som en fundering. Vad är det för något toka som sitter i vår regering? Har de tänkt att sälja ut de allmänna företag som svenska folket faktiskt alla redan äger idag? Ska man kunna köpa aktier ifall man vill? De kan inte vara klokt, de kan inte vara imbecil. Det är ju rent en förolämpning som de överväg. Att man ska köpa aktier i någon man redan äger. Tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Och jag har en fråga som jag önskar någon kunde förklara. När Lech Walesa ledde Solidaritet i Polen var han för alla sossar den stora fackidolen. Och då var det så viktigt att han slog sig facklig frihet och för att facket inte skulle knutas till partiet. När tömmer nu gruvtolvan i Kiruna gör samma, då får han bara skit. Då liknar det väl fan han hamma. Tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Jag ringer från Ylla att jag heter Ove Mella. Jag hade en fråga som jag gärna skulle vilja ställa. När vi i vårat jacklack flera gånger sök licensen som skulle ge oss rätt att jaga av notisgränsen, har alltid vi fått avslag, har alltid vi fått dig. Och därför vill jag fråga hur det kan komma sig att andra som jag sänder ifrån andra älgjacklack, de har fått rätt att jaga, är det mygel av något slag? Tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Vi ska be Carina Heban på vår Luleå-redaktion att ringa upp på länsstyrelsen, söka någon person som kan svara på den frågan och som kan förstå sig på den. Under tiden ska vi se om någon annan är på tråden. Jag heter Åke Nilsson ifrån Töre. Jag tycker man ska tänka efter innan. Tro mig, snart är klockan slagen och vi får alla stå till svars på domedagen. Tyck till om vad du vill. Tyck, tyck, tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Hej Per-Erik Öven, jag är borta över av Boeing. Vi tycker att Sjursbadsvägen skulle behöva en översoring. Men Vägverket, de verkligen bryr sig om någon liten boj. De vet vad som gäller, problematiken ger inte nog. Så då tycker du Per-Erik att vägen är för dålig. Vägen ger inte dålig, han ger inte ett undermålig. Vi sa det för mig själv när vi gjorde den vägen sist. Ska hem alla en väg eller någon jävla puckelpiss. Tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Jag heter Marianne och ringer ifrån Gammerstan. Och jag och min väninna var till Kvantum häromdagen. Vi köpte två rullar för de hade extra pris. Men när vi sen kom hem med rullarna till Beatrice och skulle dela upp dem, då märkte vi fort att hålet är i mitten och jag hade för stort. Det blir mindre papper och så vitt vi då begriper. Det låter som en skitsak, men det handlar om principer. Tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till om vad du vill. Tyck, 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 tyck till. Till dem har vi. Tyck, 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 tyck till dem har vi. Tyck, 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 tyck till dem har vi. Kan vi få det här att övergå i den låt som vi egentligen skulle spela?